Hörru, bönder, lärare, föräldraföreningar och allihop som jobbar med barn 7-15 års ålder. Nu lanserar vi på ProAgria Lantbrukssällskapet projektet Farmetime i Finland. Vårt mål är att genom tekniken koppla ihop barn med bönder. Vi vill stärka barns kunskap om finsk livsmedelsproduktion och vi vill ge bönder en möjlighet att berätta om sitt dagliga arbete. Träffarna kan göras på skoltid och kan implementeras i till exempel undervisningen, varför inte matematik eller biologi. Nu söker vi både grupper med barn som kan tänkas vara en skolklass och bönder som kan tänka sig att på 15 minuter via Teams eller Zoom träffas och tala om bondens vardag på gården. Med sin smarttelefon går bonden på sin gård och på sina åkrar och visar djur eller växter. Bonden får svara på barnens frågor och efter träffen får till exempel läraren ge barnen uppgifter som anknyter till gården de just träffar. Någon vecka senare kan en ny träff hållas och nya vinklar av bondens arbete tas upp. Vi vill att så många barn som möjligt ska få sin egen bonde. Om du tycker det här låter intressant får du gärna vara i kontakt med mig. Jag heter Kristoffer Ingo och är projektledare för Farmetime i Finland. Min e-postadress är kristoffer.ingo@proagria.fi och mitt telefonnummer är 040 5455 472.